En klas har eleverna fått följande gruppuppgift. Lös ekvationen x minus a upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 med avseende på x. Vilket blir svaret. Så om vi löser den här. Vi kan ta a som är konstant då. Då har vi x upphöjt till 2. Så tar vi med 2. X multiplicerar med a. Och därmed a upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2. Så har vi. Om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2. Så får vi den här är 0. Så har vi negativ 2 ax. Och därmed a upphöjt till 2 är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med a upphöjt till 2 så får vi negativ 2 ax. Är lika med negativ a upphöjt till 2. Och då, om vi dividerar, a är konstant, jag vill ha bara x kvar här, så om jag dividerar båda led med negativ 2a, så har jag x är lika med a upphöjt till 2 dividerar med a, så blir det a, och sen vi har 2. Så vårt x är a genom 2.